mikrofon, videofon, ja. Så börjar vi på det. Ja, det är väldigt gott att välja en skift i nere och fotar runt och välja den. Så har vi behandlat för en del gubbar som kan vara väldigt bra. Ja, det är en massör. Och ja, det är en massör. Det brukar vi snart på ett rum prevention så att det är en varvändig grej, alltså touch och tunnel och så typ så Elisabeth är att jag har tagit det. Det är stora berg.